Vi startade Second Space för lite över ett år sedan och helt från planläggningsstadiet så var Freetrail en del av den tjänsten vi skulle tillby. Jag har ju gott känt med Freetrail sedan innan och vet hur gott det fungerar. Och det har det gjort också nu. Delningsekonomi som Freetrail är en del av är ju helt klart här för att stanna. Det skapar en större flexibilitet och många fler möjligheter för att leja när man tränger det istället för att eja. Jag tror det är en väldigt goodwill att kunna tillby gratis tillbud till beboare i området. Det här gäller både Second Space-kunder men också vem som helst som kan ta Freetrail i bruk. Vissa tror att det är för bra för att vara sant att det faktiskt är gratis. Och det att andra också brukar det här, det gör bara att hängarna är oftare och oftare på vägen och mer och mer synliga i lokalsamfundet. Så att ju fler som använder tjänsten, desto bättre är det för oss och mer marknadsföring ger det till Second Space. Det att Freetrailer är en helt självbetjänt lösning, det är vi helt avhängiga av. På Second Space så är alla våra minlager de är obemannade. Och precis som med Freetrail så bokar kunden online och får tillgång till lagret via en app. Så får man också tillgång till hängare via en app. Så att det är en perfekt match sånt sett. För det första så är det en enkel och gratis tjänst till kunder. Den skapar trafik till våra avdelningar samtidigt som vi har reklam cirkulerandes i vårt område. Bortsett från det här med reklambudskapet så är det väldigt enkelt. Det är minimalt som vi måste lägga vår tid på det här. Det sköter sig själv av Freetrailer och kunden bokar själv när de själv önskar. Jag har varit i kontakt med flera av kunderna som brukar Freetrailer och några av dem har blivit kunder hos oss i Second Space. Så att det är en kanal som fungerar och skapar trafik till oss, det är helt klart.